Lite om kroppen och våra inre organ Inuti kroppen finns olika delar. De kallas inre organ. Alla organ har olika funktioner. De hjälper kroppen på olika sätt. Hjärnan Inuti skallen sitter hjärnan. Hjärnan kontrollerar hur din kropp fungerar och styr även dina mentala funktioner, till exempel ditt minne, dina känslor och din inlärning. Matsmältningen Maten tas in genom munnen. När du sväljer maten går den ner i matstrupen. Från matstrupen går maten ner i magsäcken. I magsäcken blandas maten med magsaft som dödar bakterier och virus. Därefter går maten in i tunntarmen som är 6 meter lång. Efter tunntarmen går maten genom tjocktarmen. Den är en och en halv meter lång. Till sist går maten genom ändtarmen och sen kommer den ut som bajs. Andningen Du andas in genom näsan och munnen. Luften går ner genom luftstrupen och ner i lungorna. Lungorna tar syret från luften och transporterar ut det till blodet. Hjärtat Hjärtat pumpar ut blodet till hela kroppen. Blodet rinner i blodkärl. Levern Levern har cirka 2000 uppgifter. Den bryter till exempel ner fett och rensar bort gift från kroppen. Den lagrar också glukos och vitaminer. Njurarna Efter att blodet har gått genom levern går det genom njurarna. Njurarna tar bort mer gift och bildar urin, kiss. Urinet rinner från njurarna genom urinledarna och ner till urinblåsan. Till sist kissar du ut det genom urinröret. Skelettet Kroppen bärs upp av många ben. Det kallas ett skelett. Skelettet består av 206 ben. Muskler För att vi ska kunna röra på kroppen har vi muskler. Vi har ungefär 600 muskler i kroppen. Det finns muskler som vi kan styra, till exempel i armar och ben, det finns muskler som vi inte kan bestämma över, till exempel i hjärtat och i magsäcken. Okej, minns du alla organ? Magsäcken Njurarna hjärtat tjocktarmen muskler hjärnan skelettet njurarna Urinblåsan Luftstrupen Lungorna Matstrupen Leven Sköt om dig och sköt om din kropp